klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedin vår värme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångor upp och släppa en stressig dag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så sätt din bara.